Uwe Månsson, för ett år sedan så var det i de här korridorerna och åkte ur med Ove Helsingborg. Så är det. Och idag står du med en guldhatt. Vad hände? Beskriv den där resan. Sammanfatta den. Man kan sammanfatta det så. Jag ville lämna Ove. Fick chansen att lämna Ove. Och fick, ville ha en bättre utmaning, en bättre lag. Och fick nästan tjatat mig in i Ystad. Och sen har jag tagit chansen här och verkligen förverkligat det jag vill förverkliga. Och idag står jag med guldhatt. Och fått en stor roll i det här laget också. Hade du räknat med det? Det hade jag väl indirekt räknat med. Jag vet vad jag kan och jag vet vad jag vill. Så att, det var absolut riktigt kul. Hur tänker man efter liksom, ett SM-guld? Det är ju den som gjort störst steg utav alla spelare i laget från ett år till ett annat. Ja, det är såklart extrem skillnad på detta året och förra året. Men samtidigt så visste jag att Ystad har ett riktigt bra lag. Och nu, vi är bäst i Sverige och det har vi visat i år. Ja, och hur ska du fira efter den här kvällen? Kommer du sitta i Lödde centrum och dricka fin kaffe som vanligt? Nej, men det blir nog Center Syd en runda där och vinka på folket som har börjat heja på mig, så att det är kul. Och så får du raka dig snart då? Ja, det ska bli dags. Vi väntar lite till. Vi fan kliar inte det där. Nej, men det är kul. Det är skönt. Ja, okej. Ja. Ännu fler i Månssonsläkter som vinner guld alltså? Ja, detta är ett riktigt guld.